bromsa eller? Det där måste väl vara kopplingen. Bromsen, inte den här nere. Äger bara den här. Aha, klatsch. Direkt på rekvalat. Aha. Sorry. This is... Aha, okay, okay. Yeah. Shower your love on me. You don't need a reason. Ah, men det går ju bra, ju. Up. Gick det bra? Ja, okej. Okay. Jag körde på en stolpe, va? Ja, jag tror vi hoppar över. Ja. Okej. Nu sticker vi fort innan han blir sur av stolpen. Ah, vad dumt. Vad jäkla dumt. Aj, aj, aj.